Hej, kul att du tittar in på den här filmen. Ja, här sitter jag ytterhjärna. Med salt och kvarn har jag faktiskt bakom mig. Och tänkte att jag bara lite muntligen kan presentera de fyra bokmanus som jag så att säga har på åkern för tillväxt. Och nu söker någon kreativ och passionerad människa, kanske du, för att hjälpa mig att få de här små bokalsterna att växa ut till vackra böcker som efterfrågas av människor. Kort presentation av de fyra bokmanus som jag har. Först är det en citatsamling med roliga foton. Där har Annika Jonsson, en kollega till mig, så att säga, i fotoform fångat mina citat. Citaten kan vara av typen djupet på insikten styrs av vidden på utsikten, eller lust är en list och inte en last. Låter kanske som lite plattityder så här, men när man ser dem i ett sammanhang så förstår man att i varje mening så ryms mycket mening. Det är ett bokmanus jag har med foton. Det andra är vad jag kallar för minnesbok för sinnrik lärdesign. Det vill säga hur man utformar möten, utbildningar och arbetsuppgifter. Eftersom jag jobbar väldigt mycket åt stora och små och internationella organisationer och lokala när det gäller just att utforma sinnrika, det vill säga för många sinnen på ett förnuligt sätt, så jag har sammanställt det i nästan en praktika. Det är därför jag kallar det för minnesbot. Helt enkelt tumregler som hjälper lärare men också ledare att, så att säga, låta människor bli sitt bästa jag när de, så att säga, utformar kurser, produktionsmöten eller helt enkelt förbättringsarbetet som man har på företag. En lite mer filosofisk samling tankar har jag i den här bokmanuset som jag kallar för Tänk om, gör och. Undertiteln är en företagsam filosofs tips på hur man hittar flytet när allting flyter. Jag tycker man anar egentligen att vi har ett problem i hur vi tänker. Vi tänker och så gör vi om samma saker. Istället för att tänka omtanke, det vill säga jag kallar för insiktslyftning på svenska. Extreme thinkover kanske på engelska. Och sedan, istället, när man tänker om, så gör man och. Man sätter ihop saker för att få det fungera istället för att ta isär dem. Så boken är fylld, det vet jag, av provläsningar nu, av överraskande observationer i både när människor hanterar sig själv på jobbet och i samhället. Men också en hel del praktiska lösningar på det. Så där har vi ett manus. Och det sista bokmanus som ligger och i drivhuset och väntar på de rätta trädgårdsmästarna, kanske är du. Det är någonting som heter Många meningar med mig. Metoden bakom människan framför allt. Annika Jonsson har skrivit den. Och det är egentligen en biografi kring mig, min uppväxt och varför jag har blivit som jag har blivit. Ibland säger jag att jag inte är autodidakt, jag är autodefekt. Jag har liksom hittat helt nya vägar. Så att istället för att gå högskolan så har jag idag professorerna som mina kunder, och då slipper jag alla långa, vill säga, tråkiga föreläsningar som faktiskt vetenskapligt bevisat är ineffektiva. Och får direkt börja jobba med sånt som jag tycker är spännande. Så, om det här kan ha väckt din aptit på att få veta mer, läsa manus och träffa mig, så tycker jag att du ska höra av dig. Kontaktuppgifter har du på mejlet som jag har skickat och på min personliga hemsida. Hej!